Level up with new Scandic Friends. Nu finns det fler sätt att tjäna poäng, fler sätt att spendera poängen på, fler förmåner. Och det är enklare att nå nya nivåer. Fina erbjudanden och förmåner kommer göra din hotellupplevelse ännu bättre. Nätterna du bor och maten du sätter på rumsnotan kommer ge dig poäng. Poäng som du kan använda till frinätter och hos våra partners. Ju mer du bor hos oss, ju fler förmåner får du. Som bo två för en och fri tillgång till våra gym utan att bo på hotellet. Så börja klättra och nå nästa nivå. Antingen med poäng eller genom att samla nätter. Det du sätter upp på rummet ger poäng. Som mat, dryck, dina köp i vår shop och extra tillval. Du får poäng per krona. Och ju högre du klättrar, ju mer poäng får du. Scandic Friends gör din upplevelse ännu bättre. Stay, feel, live even better.